I det här avsnittet ska vi prata om hur den digitala tvillingen kan användas i lärandet. Lärandet om staden, dess historia, dess nutid och utveckling. Och om hur den digitala tvillingen kan användas som en plattform för demokrati och dialogarbete i staden. Vårt samhälle står inför många och stora utmaningar, såsom det förändrade klimatet och de anpassningar av staden som vi måste göra, eller segregationen och integrationen, utvecklingen och byggandet av den framtida staden med förtätningar, höga hus, nya transportsätt och kanske helt nya sätt att leva. Och det kanske allra viktigaste och förutsättningar för att hantera alla dessa utmaningar, det demokratiska samtalet och medborgarnas inflytande i utvecklingen av vår stad. För att förklara det komplexa på ett enkelt sätt och ge möjlighet till förståelse och dialog kan visualisering och digitala tvillingar vara möjliggörare. Jag heter Carina Halvård och jag jobbar här på Universeum, Sveriges nationella vetenskapscenter, som vd. Och nu står vi här i Vislab, ett unikt publikt visualiseringslab. Och vi har en slags, nästan som en centerpiece i den här satsningen, en 3D-modell över Göteborgs digitala tvilling. Och i den modellen kan du själv utforska, ge dig ut på expeditioner i staden och utforska olika typer av data. Till exempel kan du se bullernivåer i hela staden och tänka tanken, var ska vi bygga vidare? Är det värt att göra det? Vad krävs för att den här stadsutvecklingen ska bli bra på ett hållbart sätt? Vad händer om vi får skyfall om vi inte gör någonting åt det? Vi kan se på energianvändning och mycket, mycket mer. Helt enkelt ge dig ut på egna upptäcktsfärder, utforskande upptäcktsfärder in i staden med hjälp av olika datalager. Utvecklingen av lärandes och dess pedagogiska verktyg går hand i hand med samhällets övriga utveckling. Den forcerade teknikutvecklingen skapar nya sätt att vara, mötas och umgås. Stora delar av vår gemensamma dialog sker via sociala medier och andra digitala kanaler, samtidigt som vi lägger mer och mer tid på digitalt spelande och utforskande. Samtidigt kan vi också se att denna utveckling skapar nya sätt för barn och ungdomar att ta till sig information och vara kreativa. Det är här den digitala tvillingen kommer in, som ett spelliknande verktyg som barn och ungdomar kan använda sig av i lärandet om staden, dess historia, utveckling och framtid. Mitt namn är Felix Hyllenstig-Serau och jag arbetar som utvecklingsledare på Göteborgsregionen. Vad jag tycker är spännande med den digitala tvillingen är att det ger barn och ungdomar en chans till att kunna påverka sin stad på nya sätt. Mycket på grund av att det som är byggt i digitala tvillingen är byggt i en spelmotor. Och det är ett sätt som barn och ungdomar är vana vid att agera i. Och det gör att de får agens i att kunna påverka staden och säga hur de vill att den ska se ut. Men det kan också bli en slags dialog där de får titta och röra sig runt i den här digitala världen på sätt som de är vana vid för att se vad är nästa steg för staden. Och också se så att de är redo för vad framtiden har att erbjuda. Men vi kan också göra studiebesök i skolor genom att egentligen inte fysiskt ta oss dit, utan vi kan bara hoppa in i den här världen och se olika platser i staden. Vi kan även göra historiska resor där vi kan åka tillbaka till 1600-1700-talets Göteborg och se hur det såg ut då och jämföra med staden idag. De här historiska resorna ger ju helt nya inslag i undervisningen och gör att lärare får helt nya verktyg till att kunna visa hur en stad ser ut och hur den utvecklas över tid. Göteborgs stads minsta invånare är kanske de allra viktigaste då den framtida staden ska planeras. Redan 2016 tog därför en komplett digital kopia, eller tvilling om man så vill, av staden fram i dataspelet Minecraft och lades ut som öppen data för vem som helst att ladda ner. 700 kvadratkilometer av enmeterskuber som tillsammans bildar en högst igenkännlig bild av Göteborg. I stadsdelen Hjällbo används nu Minecraft som ett sätt att bjuda in unga till dialog och kreativt skapande kring områdets utveckling och som en del i framtagning av ett nytt planprogram. Jag heter Anna Reuter-Metelius och jobbar som projektledare på planavdelningen på Stadsbyggnadskontoret. Och jag använder en form av Göteborgs digitala tvilling i mitt arbete. Och det är i form av den digitala plattformen Minecraft, där vi har tagit fram en Göteborgsmiljö i det här dataspelet.
Och det använder jag framförallt i två pågående projekt som jag är projektledare för. Det ena är ett EU-finansierat forskningsprojekt som heter IRIS Smart Cities. Och stadens del i det arbetet handlar om medborgarengagemang. Och där testar vi Minecraft och Göteborgsmiljön i Minecraft för att se hur den kan användas som ett verktyg i dialogen med barn och unga om stadsutveckling. Vi har gjort ett sån här brogrej och sen över där går det bilar som kör och under det folk som går. Okej. Och varför har ni gjort det här nu då? För att, så att folket, att de, alltså, de inte behöver springa till varsin affär för att det blir, de blir blöta. Vi har byggt ett hus som vi tänkte ge till en villager. Och då tänkte vi, vad skulle en villager vilja gilla? Då gjorde vi en pool och en farm. En farm är en trädgård. Vi gjorde en pool. Nu gör vi trädgården. Vi är inte klara än, men det går bra. Vi har byggt ett flyktinghus för flyktingar från olika länder. Så de ska bo i det huset tillfälligt tills de kan hitta ett jobb. Och var ska det ligga någonstans? Det ska ligga bredvid skolan. Genom att låta barn och unga komma till tals redan tidigt i våra processer så bidrar det också till att öka deras tillit till myndigheter och känna en förankring och tillit till den fysiska miljön. Så vi använder den digitala tvillingen i Minecraft inom det här pågående EU-projektet. Men också i pågående skarpa planarbeten, till exempel nu i programmet för stadsutvecklingen i Hjällbo. Nästa avsnitt i vår serie om Göteborgs digitala tvilling kommer att handla om hur den digitala tvillingen kan användas inom analyser, simuleringar och andra spännande tillämpningar. Missa inte det! I det fulländade, moderna, demokratiska samhället är alla delaktiga och samskapande. Men hur når man dit egentligen? Hur skapar man en förståelse och samsyn kring samhällets utmaningar som man sedan kan ta gemensamma och välgrundade politiska beslut kring? Och hur involverar man medborgare och näringsliv i processen? Här kan den digitala tvillingen vara en slags plattform för att skapa en dialog kring frågor som klimatförändring, integration och stadsutvecklingen. I den kan vi tillsammans studera och diskutera förslag och lösningar till hur dessa svåra och komplexa utmaningar kan hanteras.